Hej, vill du slåss? Ja, jag vill jättegärna slåss! My band and collector, välkommen Johan! Ja men hej och välkommen ska ni vara till kanalen med Starstick där vi spelar Pokémon Sun! Yeah! Det är jag som är Patan. Det är jag som är Danne! Och det är han som är Collector Todd! Ja, Collector Todd! Jag är samlaren! Vi är fortfarande på berget och... Persimian! Ooh! Första gången vi ser Persimian tror jag. Ooh! Den var lite spännande, det är en galen apa. Jag gillar galna apor. Ja. Nej men vi är fortfarande på berget för vi känner att det kan ju vara någonting spännande här uppe. Jag vet inte om det är något spännande på berget, men jag känner någon sorts... Jag vill hitta någon rolig ny Pokémon. Ja, wow, vad den tål det där. Ibland så känns det bara som magkänslan säger att det här ska vi fortsätta. Ajaj. Ja men det är lugnt. Okay. Inte speciellt effektiv. Men en Persimian, den vill jag ha. Det hade varit nice faktiskt. Det känns som att vi borde kunna hitta en Persimian här. Wow! Den är ju normal, den är normal. Nu är jag dålig Pokémon-tränare här. Eller Mange då. Vi måste byta ut... Ja, det ska vi göra. Vi ska byta ut honom. För den är normal, och då har vi ingen som är direkt... Men ska vi slänga in Muskat bara? Jag tror det är Muskat som kommer in. Muskat får save the day, rädda dagen! Det är ovanligt nog. Kommer alltid in och bara, hej grabben! Jag menar, titta han ser ut. Han ser ju jävligt häftig ut. Han är som en liten här brottare. Jag hade funderat som varför inte Kukui har en sån här, alltså Incinerator. För att han är ju wrestler på morgonen. Ja, det är ju uppenbarligen skämtet liksom i spelet, så jag undrar om inte han har en sån. Ja, det är väldigt passande. Alltså Professor Kukui, han är ju ganska självgod. Ja, han tycker ju nog att han är lite för fin för Incineroar. Mm. Ja, kanske. Vad är det för Kukui har för Pokémon? Han har en Rockruff. En Rockruff? Ja. Just det, det var så. Nej men, en Oranguru! Oh my god! Jag antar att det är utvecklingen på samma. Ja, kanske det. För det är A-familjen och en kollektor som bara, det här är mina apor. Ja, men ja, det var osäker. Nej, inte Oranguru. Nej, det kanske är så. Jag låter det osagt. Ja, jag låter det säga att det är så. Som jag. Inferno Override! Kolla vad han laddar. Help! Ja, vad heter den här attacken när han håller ut armen och dansar? När han kör ballett? Incineroar har ju en ballettattack. Jaha, den! Ja men det är den andra. Den kan vi ta nästa gång. Jag tycker den är så fin. Ja, vi ska köra den nästa gång. Elias Games. Goolboy och Elias Games. Båda levererade. Åh, alla mina saker! Ja. Mina apor! alla mina apor! Jag som älskar mina apor! Okej, jag ska byta ordningen här, för jag såg att Danne mår inte så bra. Nej. Så vi gör lite switcheroony där. Ja. Ska vi hela upp nu eller ska vi vänta till ett Pokécenter? Nej, men vi väntar till Pokécenter, det är lugnt. Inget slöseri här. Här kan vi hoppa ner, här kan vi vara. Ja, jag är inte den som slösar. Nej, exakt. Jag är ju slösaren i den här serien. Du har ju slösa byxorna på dig. Ja, absolut. Nu du får ha kontrollen. Så 100% av gångerna. Nej, men Ditto! Åh, Ditto är asfräck. Alltså, nu kan vi inte göra min specialattack som jag vill göra, för då kommer den inte färdig. Nej, det ska vi inte göra. Ditto ska vi absolut ha. Vi måste smeka han med hår, tänkte jag säga, men han har inga hår. Vi kan smeka han... Med lick kanske, men det kanske den är ju normal, och det är Ghost. Alltså, tvärtom, Ghost kan inte skada. Ingen effekt! What? Det transformar till oss nu. Ja! Men nu kan vi ta och ladda på. Kan vi det? Ja, vi prövar. Dark Lyra gör mot oss. Jesus Christ, Ditto är ju sjukt fräck alltså. Ja, det är den! Han dansar på oss! Ja! Au! Han bjuder upp till dans! Bam. Alltså, gud! Ja, det är två sådana till. Ja, vi måste göra Dark Lyra. Jag gör men du Dark tror inte att den är alldeles för stark? Det är mot oss själva, liksom. Ja, men... Kom igen nu! Dansa loss! Dansa loss! Se! Det är lugnt. Och så nu tar vi en Great Ball kanske. Great Ball. The greatest ball in the world. The Great Ball. Ditto. Den är jättebra för då man lägger in den i det här breeding-stället. Ja. Då kommer den automatiskt att det blir en andra Pokémon du har in, så kommer du få ägg av den också. Aha. För det är så man får om man ska ha Shinies. Jättebra att lägga in då just Ditto. Ja men då självklart ska vi skaffa Ditto. Paralyserad. Ska vi prova? Call for help? Nej. Ditto är inga vänner. Nej. Kan inte. Oop, ja, jag visste. Damn it. Alltså, what? Alright, det är lugnt. Nu är vi paralyzed.
Ja, eller om vi ska vi byta ut till kattepattan kanske. Så kommer han förvandla sig till olika grejer, så kommer vi få så himla chattade. Ah, you transform direkt! Ah! Ja, jag tror inte det är 12 svenska mer. Nej, jag tror inte det heller faktiskt. Men jag tänkte om vi skulle... Om vi tar och kastar in pattan för att få ner en av bitarna. Mm. Fan, kommer vi nästan kunna one-hitta dem. Ja, jo, det kan jag göra. Det tror jag. Om inte han dör där han kommer in. Om de gör Dark Lyran så kan han faktiskt dö. Nej, det tror jag inte. Jesus Christ, ditt är ju farlig. Nej, det tror jag inte. Nu förstår jag. Nu förstår jag inte. Jag håller inte med dig. Jag förstår inte. I will school you. Slicka inte på en fisk. Men det är för katten med fiskar här. Ja. Nah. Not very effective. Nu är du, ska vi se. Attack. Skald. Ditto. Mm. Jesus Christ. Jag tror så. Vad coolt att alltså, det ser ut att möta på sån där. Man känner sig ju lite nervös kan man säga. Men vad hände? Missar vår attack eller får vi attackera sist bara? Ja. Oh. Där bort. Super effective. Jesus Christ. Okay. Men vem ska kasta in nu då? För vi kan inte fortsätta med pattan. Vi måste slå. Men igen. Är det skämt eller? Nej, inte på här. Vänta. Vi kommer inte. Yes. Okej, nu ska vi fånga. Upp. Nej, men tror du inte vi måste slå ner en lite till? Vi prövar. Det gick väl nära sist. Jag vill bara inte att han ska kalla för era vänner. Wow, det what? Det gick inte nära. Oj då. Firefang, men den gör det ganska lite. Det är någonting inte alls lite skada. What? Åh nej, våran schooling. Ja, nu måste vi byta ut lillfisken. Eller så använder vi en superboll. Kolla nu. Ultraboll. Ska vi köra en ultraboll? Ja, jag är redo. Är du redo? Ja, jag vet inte hur det är. Kom igen. Okej, då är jag redo. Kom igen. Ja. Nej, det kommer ju Mr. Russian till. Stackars pattan. Aj då. Jag håller dig skyldig för det här. Nej, men han inte... Jag håller dig djupast ansvarig för det här. Han är inte död. Han sov bara. Det står inte sleeping. Det står han simma. Men du, Goldboy hade ju ingen HP. Nej, men jag tänkte att jag skulle bara göra en attack. Vill du göra en attack då? Jag hoppas det. Vi gör assurance. Men, nej. Oj. Ah, ja, det är bra. Oj, han var snabbare än oss. Ja. Hejdå! Hejdå! Men vem ska vi ha då? Men, han blir bara snabbare nu. Ja, vi kan ju inte... Vi kan ju bara hoppa in och snara en pokeball på dem liksom. Liam har ingen idé att slänga in. Danne kan vi snara in. För att... Men kommer inte Danne... Tror han klarar den en smäll? Jo, men byt han... Ta in Danne och sen så lägg en heal på honom. För det hinner vi göra. Ja. Vi hinner heal han. Innan det gör vi ju. Så ingen pokeball, kör en heal. Call for help, men kom igen! Kom igen, ingen. Åh! Och nu kommer han ju ta och bli... Nu blir han en sån som vi är. Ja, jag men tänkte säga en Rockruff, fast det är inte en Rockruff. Det är ju en Lycanroc. Ja. Momo mjölk. Men jag har lite ont. Men Momo mjölk, ja det är full HP. Ja, nice. Det är ju 100. Det var 100 värld. Det kommer lycka. Alltså kan vi... Nästa ser vi ta bort... Eldersen nu. Ja, gör det. Egentligen. Ja, wow. Faktiskt. Men vad händer om jag gör Zed Power? Ja, jag tänkte säga använder den Zed Power. Jag gillar båda då. Nej, bara en. Ja, men jag tar bort en då. Darkest Lion. Alltså, lägg av. Han tinglar upp hos nu i spin, ja. Liksom. Så det är frågan om jag kan ta ner han. Åh, oh, Jesus Christ. Alltså. Ja, nu har vi det här. Bort med dig, Incineroar. Oh my god, alltså. Vilken taskmörta där. Jag vill bara fråga Ditto. Ja, men hur svårt ska det vara? Tydligen väldigt. Det är ganska intressant att så fort vi kommer till Trials, då går det liksom hur bra som helst. Mm. Men när vi hittar någon så här random snubbe, eller en random Pokémon, så då har vi jättesvårt. Ja, men det bygger ju på att det är bara på grund av att vi inte ska nita den liksom. Utan vi ska ju fånga den liksom. Trash. Det är bra. En normal. Use your grant boost, I attack 2 or 3 turns. Okej. Okay. Du slår jättehårt i 2 eller 3 gånger och sen blir du confused. Ah,
Nej, ska inte strunta den här. Strunta den. Ge bara på en nördlig smid. Yes, bort på den. Jadiu. Men då behöver vi... Ska vi göra en till heal på Danne kanske? Ja, absolut. Men han kommer börja kalla på sina vänner igen. Ja, men nu... Ja, tusan! Jag vill ha ditt! Jag tänkte säga, men då spöver vi på honom. Men det kan vi inte göra heller. Vi måste ha ditt då. Stealth rock. Ja, ah, så vårt team gör illa sig varje gång vi kommer... Som vi kommer ja, men det gör ju jättelite skada. Det är lugnt. Men vi biter på honom, tror jag. Ja. Bite man. Oh! Ja, den pallar inte en till. Men det är frågan, ska vi kasta en boll på den nu? Ja, vi provar. Vi provar en boll. Det är en ultraboll. Det kostar 1,500. Åh, gud. Jag får inte magen. Det var... Kom nej, igen! Det är inte sant. Oh! Alltså, bara inte komma ut en till. Jo, det gör det. Ja, men herregud. Ja, men vad? Kom igen. Då måste vi ta bort den här. Då gör vi bite på den dittum. Och vi är snabbare än den. Ja. Så vi gör så. Hopp. Så den är nere. Då okay. Kommer den andra bli off igen. Oh my god, den här striden herregud. Alltså. Oh. Men, alltså vilken strid. Vilket battle. Ja, alltså jag känner ju någonstans lite ångest över den här striden. Men ja, vi måste ta oss igenom den. Ja, gud. Jag tänker inte ge upp. Bra. Men har vi någon... Ooh, jo, men vi... Det här tåget med. Ja, vi kör den... Bara för säkra. Ska vi inte hela upp oss själva? Så att vi inte totalt failar. Eller har jag för mycket... Har jag både hängslen och livrem och flytväst och försäkring, eller? Ja, nu har du det. Man kan inte leva, du vet, YOLO på det här. Inte. Nej. Inte när man har... Nu, om man kallar en kompis nu, då kommer jag bli lite deppad på dig. Ja, men det är han inte. Nej, men han kommer ju kalla... Man kallar på... What? Ser du? Han hade gjort den där attacken, då hade vi dött. Men då hade han också varit nere, liksom. Ja. Han kanske hade avoidat sen. För då är vi stalemated här just nu, om du har den här. Vid det lia på andra sidan så är det gräs mot den här. Sten. Ja. Och då vinner ju gräs vinner ju sten. Ja, då har vi inte chans. Jo, det är det vi har. Det är jag som svamlar. Jag tänkte lite fel. Det är tvärtom. Sen är det så att om då han kallar in en kompis nu så kan vi göra Race or Leave, så vi gillar båda två. Det gör man gillar båda två. Ja. Men kan det vara så att... Men kan du göra illa så mycket ändå? Aj, aj, aj. Okej, men nu gör jag gör... Men ska vi prova en Giga Drain? Ja, vi gör det. Han är snabbare än oss, tror jag. Vi kommer nog åka hit på den, tror jag. Han bet! Oj! Det gick. Okej, det var bra. Inte effektivt. Oh. Nej! Hej då, ditt upp! Vilket antiklimax! Ja, det kan man ju säga. Det är så nära! Så kan det gå. Ditt är en skitstövel. Ja, det kan man ju säga. Vilken taskis. Jag tänkte, ska vi inte byta till någon Pokémon som är bra? Jo, men vi har... jo, men det är fortfarande Muskat. Är det Muskat? Ja, han är i första slottet, så att säga. Men har en, ja, han tål... Ja, okej, han hade halva liv igång. Där måste vi springa, för vi är paralyzed. Ja, men det funkar inte. Vi springer. Jesus Christ. Let's run! Okej, vi måste fara och heala. Så vi flyger iväg? Ja. Det betyder att du måste springa tillbaka hit igen. Ja. Wow. Vilket givande avsnitt. Vi misslyckades med att fånga Ditto. Och vi får göra om samma sak igen. Döm inte. Jag bad dig att inte döma mig. Okej. Okay. Jesus Christ. Ja, men det där var, alltså, lite så här irriterande otur. Ja, men det är väl det som är grejen med Ditto i sig, för Ditto är lite sådär... Han är fruktansvärt oberäknelig. Ja, alltså, men... Eller... Det är bara för att man har alltid sin bästa Pokémon ute först. Så när man möter Ditto så kommer den bara, ja, men du, jag är också den där. Ja. Men egentligen har man ett gratis slag på den. Men problemet är ju att... Det hjälper inte så mycket. Nej, det gör inte det. Gud, det är här nere vi var, så vi inte kommit så långt. Herregud. Här nere var vi. Jag vill verkligen ha den. Ja, men jag vill också ha ditt. Jesus Christ, den där. Jag är så irriterad. Jag kände verkligen bara blodet bara hettade till. Det bara Beldum. Den där ska vi ha. Det är ju Beldum som blir... vad heter det? Metang, tror jag. Metang!
Ja. Nej. Right. Jag tror det. Vi ser det. Fire bra mot Dark. Vi kör Fire. Det är inte jättebra, eller? Den där vill vi ha. Whoop. Jag sa att vi ville ha den, inte? Ja, du ville ha den! Ja! Ja! Nej, men det måste säga hög. Det har ju så dåligt. Nej. Jag ville ha den! Jaha. Det här var en bra episod, alltså jag känner det. Okej, okay, men vem tar en Danne kanske inte, han one-hittar ju inte alla, tror jag. Men det är bara att Muskat är så himla OP. Ja, men han är det. Jag rackar. Här finns en ditto, här finns en andra. Vart är dittor? Vart finns alla? Lalalalalala. Men hallå! Så. Ska bara poppa med honing så gjorde det fortare att möta dem där. Jag vägrar alltså inte möta. Ja, men! Åh, den enda jag inte vill möta. Ja, men... Vad gör den där då? Jag vet inte. Jag känner mig lite ledsen. Åh, så ledsen. Jag är så ledsen, Bark. Hjälp. All right, försök igen. Nu tar jag bort den här. Den där är... Det känns inte som att den hjälper oss. Det är bättre att bara springa. Ja. Okej, okay, nu. Ditto eller den där andra stensnubben. Han är hård. Han vill ha. Åh. En Pharaoh. Det finns fyra Pokémon och jag får dem jag inte vill ha. Ja, men den här kan vi ju... Den här kan ju åka på en propp ganska snabbt. Ja, vi har Rock Slide så smittar den direkt. Så det är inga problem. Då får vi lite XP också. Yeah. Då levelar upp. Därför blir det lite levela upp och faila med att fånga Pokémon avsnitt. Ja. Vilket roligt avsnitt, eller hur? Ja, men precis. Jag såg också mycket fram emot att göra en thumbnail där vi har en liten ditto. Mm. Och nu... Det börjar tiden rinna ut. Det är nära nu, Daniel. Det är nära nu, Danne. Jag vägrar. Den och den andra. Kan vi bara möta någon då? Ska jag vara 4 hours later. Four hours later. Kom igen. Lite schyssta kan det väl ändå vara. Ja, men jag tycker att de ska vara lite schyssta mot oss. Vi är snälla Pokémon-tränare. Ja. Vi hjälper världen att inte förstöras. Vi hjälper våra Pokémon att utvecklas. Vi är bara snälla. Det finns faktiskt någonting som ändå är bra med det här. Och det är ju att vi får ju faktiskt XP. Ja. Alltså det, grejen med Pokémon, utöver det här Pokémon egentligen. Men alla andra Pokémon har alltid varit ett grinding-spel. Ja. Det är känt för att du ska liksom spendera timmar och bara springa och göra så här. Och bara, ju vad kul, hörni! Ja, det är jätteroligt. Men samtidigt så, det här spelet är mycket bra. Man behöver inte göra det så mycket. All right. Ja, det fick vi en bild. All right. Men den där sten så jag kan göra. Men no, nu är det inte jättehög level. Kan jag göra en dark attack på den här? Ja, men prova. 25 när den... Ja, den är very effective, not very effective. Okej. Okay. Men vi gör Rock Slide på den då. Ja, vi provar. Ja, men det kommer ju göra kanske. Ja, för den är not very effective. Nej. Ja, precis. Eller så gjorde den ganska bra. Men det är en väldigt stark stenattack. Ja. Den är väldigt, väldigt stark. Ja, men då ska vi gör den hela sig själv också. Nej, inte för mycket. Nej, han gör det själv. Det är bara. Ja, det handlar om att ta typ 10% av sin skada som man gör för den. Alltså. All right, nu tar vi en... Great Ball kanske. Great Ball. Eller vi skulle kanske kunna prova det med en vanlig pokebul. Nu är den kastad. Ja, nu är den kastad. Nu är det för sent. En grej som jag alltid... Oh. Nej. Ja. En grej som jag alltid startar lite grann på när det gäller Pokémon. Det är att man inte kan plocka upp sina använda bollar. Men... Ja, man, det är inte så att de sådär... De försvinner ju inte. Nej. Det är ju ingen magi. Eller det är ju magi på bara. Nu prövar jag en vanlig pokeboll. Kolla här. Det går ändå. Ja, det vore lite lustigt om vi fångade den med en vänlig pokebul. Mm, det får kolla nu. Nej, vi kör ingen ultraboll. Jag förbjuder dig. Ja, det är okej. Ska vi prova kasta till eller ska vi... Jag ska pröva en special... Oj, hyperdroker. Okej, bra. Vi prövar... Jag ska pröva kasta en premierboll. Ja, men det kan vi göra. Det är våra gratisbollar. Det är våra gratisbollar. De kostar 0 kronor fick vi. Bendum, du är gratis. Jajamän. Kolla. Ja! Nej! Så himla där det var! Åh, gud. Vilken luring. Det är sjukt att han kan ju ta koll på sig själv före... Ja, men kolla, han går ju ner i livet. Så om vi kastar en Premier Ball nu igen. Nu har vi den. Kom igen, Premier Ball. Det är nu det gäller. Det är nu det gäller. Okej, What? Det var ju så nära. Ja, nu var det inte lika nära. Han bara skojade med oss. Men nu kommer han gå ner lite grann till i liv. Mm. Så vi närmar oss ju för varje attack. För den ultimata fångningen. Okej. Okay. Oh.
Alltså vilken fruktansvärd otur vi har nu. Den är väldigt upp och ner och jag känner lite så här lite depression kommer krypande. Ja. Det enda jag vill ha är att fånga den. Jag börjar bli lite ledsen. Call for help, kom igen. Ja, men då kan vi ta Han har inga kompisar. Okay, vad hemska vi är att, att vi så här, önskar att de inte hade vänner. Det är taskigt. Luxury ball. All right. Fast ball. Heavy ball. Nej. Ja, men den här är ju heavy. Better than you should have cast heavy. Det här är inte very heavy. Nej. Bara heavy. Ja, men kör vanlig great ball. En great ball. Ja, nu är det dags. Nu är det Beldum. Nu är det dags. Kom on, Beldum. Du och jag. Vi ska bli bros. Vi vill ju bara... Vi vill ju bara krama dig och älska dig och... Ja, men kom igen. Alltså, sluta. Varför? Snälla mina vänner, jag vill alltså, bara. Han kommer ju, alltså det är som du säger, han kommer ju ta koll på sig själv innan vi fångar den. Hur många bollar har vi kastat nu? Fem. Är det fem bollar? Mm. Fem pokeballs? Fem pokeballs. Oh my god. Ja men. Det är inte sant. Vad är det som vi har fel? Den tycker verkligen inte om oss. Kan vi inte kasta något typ godis på den eller någonting? Det är inte så, inte som Pokémon Go. Nej. Jag vet inte, jag har ingen... Kasta honing på den eller vad som helst. Ja, item. Det är inte som Pokémon Go. Kom igen! Ge mig någonting! Okej. Okay. Vi kastar den konstigt. Åh, oh, nu är den röd. Nu är den nu. Kalla inte på hjälp. Klart han kallar på hjälp. Det är det han gör. Hjälp mig! Han var långt borta. Tog lite tid att cykla hit. Då biter vi på den. Ja, men då tar vi chatta ner han så snabbt vi bara kan. Så. Med ett slag. Nu visar en andra bara, det här kan vara du. Ja, precis. Ja, det är det. Nu har vi skrivit upp honom. Nu inser han ju att vi är ju... Nu vet han att vi är the beast. Ja, men vi är ju alltså de mest vansinniga och starka Pokémon... Tränarna som någonsin... Pokémon-jagarna. Pokémon-jagarna. Ja, men det är vi också. Ska jaga dig. Ska hänga upp på väggen hemma. Nej, inte väggen. Jo, man fängtar. Alltså gud! Seriöst. Skämtar du med mig? Alltså, hur svårt ska det vara att få ner den här? Eller få Beldum i... Han kanske inte ryms i Pokéballen. Tackar. Ja. Nej, men det var sista. Ja, men det är dags. Kolla nu med mig. Bam! Så bara bam! Vi var ju så himla nära. Så bara bam! Och så bara... Två. Bam. Ja, men kom igen. Det var inte så nära. Inte ens nära. Jag känner mig lite så här lite lätt irriterad över det här och jag känner att jag vill bara fånga den här. Kasta bara en vanlig boll. Okej. Okay. Vi kastar bara vanliga bollar. Alltså vi kan inte slösa på våra dyrbollar. Han kommer ändå bara hoppa ut. Varför är den här rare eller? Nej. Nej, det tror jag inte. Men varför är det så här då? Alltså jag menar att vi kan ju byta till vi skulle kunna byta till våran till Liam och Sövan. Paralyze. Paralyserad. Ja, men vi gör det. Vi gör det. Men jag vet inte om han har takedown. Det är ganska farlig attack egentligen. Men har han ens takedown? Jo, han gör ju takedown hela tiden. Det är den jag gillar sig på. Men han missar det. Nej. Då kan vi göra stun spore. Ja. Men stun spore gör ingen skada, va? Nej. Den gör bara att han blir paralyzed. Och då ska han vara lättare att fånga. Ja, nu. Nu du! Gör sling. Men han gör takedown. Han missar. Nice. Coolt. Så då gör vi en vanlig pokeball igen. Jag tänkte säga, då kör vi en great ball, men vi kör en vanlig. Ja, vi kör en vanlig. Vi kör en vanlig. Han vet att vi vill fånga han nu. Så. Ja, nu är... Men alltså, vad är frågan om? Mm. Vad är det? Ja, kasta en great ball då. Alltså, nu är det ju... Han kan attackera oss två gånger till, sen är han borta. Ja. Men, så, great ball. Alltså, okay. Fångar vi inte med en great ball, då det blir en ultraboll. Ja, visst. Alltså, vi måste ta en drömde ultraboll. Nu är det snart så många bollar på den här, alltså, det är helt... Alltså, det är helt otroligt. Alltså jag fattar ingenting. Det är helt otroligt. Han är ju paralyserad allting. Jag fattar ingenting. Det här är jätteskumt verkligen. Alltså det som är bra att han är paralyserad nu kan han inte, så länge han inte attackerar, då tappar han en glid. Precis, så är det definitivt. Men nu prövar jag en ultraboll. Kom igen. Alltså att vi ska måste kasta en ultraboll. Helt otroligt. Åh, nu kommer det. Nej, det var ju precis där. Alltså, va? Det var ju precis där. Alltså jag blev helt... Jag bara, men... Alltså det... Nej, det måste vi... Spelet är korrupt. Jag kastar en sist. Sen dör han. Sen dör ju han. Spelet är korrupt. Överlever han det här, då kommer jag... då lägger vi ner serien. Då lägger vi ner. Nej, det gör vi inte.
Alltså, det var inte så nära. Det var inte så nära. Alltså jag hatar den där Beldrum. Ah, jag hatar dem. Vad är det här? Alltså hur svårt ska det vara? Vad gör den? Hjälp Patrik. Patrik, det här avsnittet blev jättekonstigt. Ja, och det blir lite längre än vad vi hade tänkt oss. Men vi kan åtminstone ge Ferry till strid. Ja. Ja, det är alltid något. Vet du hur dyr den striden var för oss? Den var jättedyr. Oh my god. Om ni är i den här episoden så lämna gärna en like och en kommentar. Och om ni inte redan gör det, prenumerera. Så ses vi i nästa avsnitt. Då vi baskar mig i fångar, både ditt och bilden. Om vi inte gör det så kommer jag aldrig sluta episoden. Så är det bara. Five hours later. Hejdå! Hejdå!